Ökningen i orderingång är ungefär lika omfattande på export och på hemmamarknaden. Och vi kan då konstatera att det är fler än 4 av 10 företag som har ökade order. De som inte har ökade order har i huvudsak en oförändrad orderingång. Det är väldigt liten del av företagen som rapporterar att de har direkt minskade order.